Hej! Vad kul! Nu börjar mitt äventyr på husbilskanalen. Jag ska bo i husbil permanent. Jag har tidigare bott i ett hus på hjul. Någonstans här nere så står det kanaler som jag har. Mina kanaler. Det finns flera kanaler. Prenumerera. I alla fall, idag så ska jag åka till Luleå. Jag bor i Nyköping egentligen. Ja, snart bor jag ju ingenstans utan jag bor ju i husbil. Men, så jag har en husbil på gång. En Chausson Welcome 9, en årsmodell 06. Jag är alltså hyrsjuksköterska idag. Hoppas att YouTube ska bli en del av mina inkomster. Och då kommer ni få se mig åka runt i Sverige på hyrsjuksköterskeuppdrag. Sen har jag en kanal som jag inte har gett till er ännu, utan det kommer framåt sommaren. Och det blir jättekul, för då kommer jag åka runt i Sverige och göra något speciellt. Men det tänker jag inte säga nu. Om 2-3 timmar så åker jag nattåget till Luleå. Och som sagt, om man inte prenumererar så kanske man missar det spännande. Särskilt det som kommer hända framåt sommaren. Imorgon klockan 11 så får vi se om den husbilen är någonting för mig. Ska man kanske säga någonting om sig själv? Nej. Jag sa nej. Icke. Då går vi till datorn. Så ska ni få se bilderna. Ser ni här? Här ser ni mina YouTube-kanaler. Och här har du husbilen. Det ultimata boendet heter det just nu i alla fall. Ovanför har ni det att knyta med paracord. Jag knyter paracordarmband. Gå in och titta. Det är kul. Arbeta som hyrsjuksköterska ska det stå där. Man ser inte hela. Jag borde ändra namnen på de här. Det ska jag nog göra. Men ta och skriv, tryck här bara. Prenumerera, prenumerera och prenumerera. 3 är bra. Det vore jättebra. Och prenumererar ni inte på den här kanalen så finns det där. Men nu ska ju vi gå till husbilskanalen. Och den är ju helt ny. Den har faktiskt, ja, den enda videoklippet det har, det är ju faktiskt det som ni tittar på nu. Ja, om ni tittar i det i nutid. Kolla här, då trycker jag på den här. Min kanal. Husbilen, det ultimata boendet. Nej, där blev det inte rätt. Oj, jag vet inte varför det blev så. Husbilen, det ultimata boendet. Där har vi den. Och här ser vi ingenting just nu. Men det, och det finns bara 2 prenumeranter här. Så gå in, gilla här. Här trycker ni. Prenumerera. Gör det nu. Jag väntar. Bra! Det var bra. Fasen vad glad jag blir faktiskt. Det blir jag. Så, vad vill ni se på den här kanalen? Vad är det som är mest intressant med någon som bor i husbil permanent? Jag ska naturligtvis visa allting bara för att det är jättekul. Men berätta för mig, berätta vad ni tycker, berätta om det här videoklippet. Tyck till. Ja, du med. Du räknas också. Min säng. Om jag har köpt husbilen. Spisen. Mycket förvaring. Tänker inte ha så mycket förvaring bara för att det finns. Nu tar vi nästa. Eller? Jag behöver backa. Så ja. Här ser ni när sängen är uppfälld här fram. Och så stolarna här framme är fällda. Framåt. Jag gillar det. Man ska kunna ha det trevligt. Det blir kul.